Det globala folkbildningsprojektet rullar vidare dit som det lutar, ut i ljuset av verkligheten. För att exponera vad som har egentligen skett under ett antal många hundra år. Historieförvanskningen har aldrig haft sån omfattning i människans historia. Det är helt säkert vid det här laget. Och vi i Sverige, vi är speciella på fler än ett sätt. Mina vänner, det är onsdag. Det är den 28 april 2021. Minsann. Och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det blir allt svårare att värja sig från intrycket av att många länder är väldigt intresserade av Sverige och dess roll under de gångna århundradena. De senaste två kan vi väl hålla oss till så länge utan att dra det bak till Axel Oxenstierna mer än nödvändigt. Och först som sist så ska ni ha ett stort tack för allt ni gör och hur bra det här utvecklas. Ni märker själva. I alternativmedia så är det ju inte precis så att man pratar om detsamma som vi pratar om till exempel på den här kanalen då. Det är ju inte riktigt komilfå att adressera de problem som egentligen spelar någon roll och vilka intressen som ligger bakom dessa problem. Men som sagt, tack för att ni följer kanalen, ser till att vänner och bekanta gör detsamma. Tack för bidrag och gåvor, Swish och Patreon, och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Det här går fantastiskt och det kommer att bli bra. Det är av det enkla skälet att det här kan bara förändras, eller tillvaron i samhället. Det samhället kan bara förändras om individen förändras, det vill säga att folkbildningen får ordentligt fäste. Och det har den fått. Det är ingen av er som helt plötsligt skulle få för sig att börja tro på det här igen. Alltså det här som vi alla kanske en gång trodde på faktiskt. Som systemskick för samhället. Och de tongångar som vi känner igen nu i medierna, de är ju bortom löjeväckande. Det är ju inte ens tragikomiskt många gånger. Men det behövs, sanna mina ord. Svensken har blivit djupt indoktrinerad, hjärntvättad, mentalt tränad, dresserad, överhetsskygg. Ja, vi kan inte ens kalla det för blygsamhet när vi säger så. Det är det svenska rättssystemet som är en bärande del i det här att ställa till. Det här, ja, inte bara i Sverige då utan även i andra länder som vi får se prov här på under det här klippet. Vi kan väl konstatera att landskap och lag byggas och så måste det vara. Men de här lagarna, vad de syftar till, det är ju lite av en annan fråga som allt fler börjar inse. Och det är ju återigen det här också, det finns faktiskt individer. Det finns entiteter i form av företag, i strukturer, med synergisyften alltså. De, så att säga, spelar samtidigt, kompletterar varandra, de är komplementära. Och det här är någonting som man gör på lång sikt och har gjort på lång sikt. Det här är ingenting man snyter ur kavajärmen bara för att man inte hade något annat att göra. Det här är långa planer och det är därför också så att, som vi har sagt, det krävs en långsiktig strategisk planering för att hantera den här typen av situation, och den kan bara hanteras genom folkbildning. Det här måste förankras i de breda befolkningsmässiga lagren. Det är inte så att alla behöver begripa det här. Det räcker med
att kanske 20% då begriper tillräckligt, och där börjar vi nu närma oss en brytpunkt. Och återigen, det är inga mystiska historier i det här. Det är att verka utan att synas, det är så dolt som behövs. Och man kan säga att det har funnits människor i det här. Och det har funnits verktyg och metoder för att genomdriva de här händelseutvecklingarna och förloppen över tiden. Så är det. Och sen låter vi det kanske vara med det, med viss fördel. För att det är alltså ingen idé att alltså ge sig in i den virologiska debatten om covidiotin. Va? Det är uppenbart att det här är en scapegoat för att komma undan ansvar för det ekonomiska systemhaveri som tornar upp sig framför oss. Det måste finnas något att skylla på, annars blir ju då de marionetter som sitter på piedestaler här och säger att de bestämmer, annars blir ju de så att säga ansvariga för att varför har de inte gjort något det här? Det är ju inga nyheter, ingenting har förändrats. Det måste komma någonting som föreställer att det har förändrat någonting, men det är inte fallet i verkligheten. Om vi börjar här hemma så är det ju mycket väsen om det här med Göran Lamberts mellan varven. Och han fick ju hela 18 000 i skadestånd. Och det kan man ju tycka är lite märkligt. Han krävde 1 miljon. Och det är väl så att Göran Lamberts har definitivt inte varit någon moralisk förgrundsfigur. Möjligtvis enligt sitt eget sätt att se på moral. Och det gäller väl för de flesta i och för sig. Men i hans fall så kan vi väl säga så här att det allmännas bästa har nog inte alltid verkat till det förespeglande fromma i, hade jag mera läpparnas bekännelse helt enkelt. Och jag menar, det är bara att ta Kvickfallet till exempel och en rad som jag själv erfarenhet av faktiskt Lamberts. Och jag fick de uppmuntrande orden att i det här systemet får man inte alltid rätt även om man har rätt. Och därmed måste man låta sig nöja då. Jaha. Vi får väl se, sa jag. Och det får vi se, helt enkelt. Göran fick 18 000 som sagt, men det måste finnas en tanke bakom det här någonstans också. Och den tanken är den att det här är alltså en av Sveriges genom tiderna främsta jurister. Och det är ju en opinionsbildare av rang, det har ju till och med medierna talat om alltså. Mm. Och möjligtvis är det som så att svensk skadeståndsrätt verkar ju vara någonting som är mycket märkligt alltså. Det blir ju liksom inga påföljder någonstans någon gång för till exempel ett företag. Vitesbeloppen är ju löjeväckande små. Nu med det sagt att det ska nog inte vara riktigt som i USA, alltså där man så att säga, där det är en hel industri då att stämma olika näringsidkare för ja, bristfällig hantering då. Det är ju men man ska väl tänka sig så här att ett vitesbelopp ska ju i någon mån verka för vidare avhållsamhet. Det måste man väl ändå tänka sig då. Och man i det här fallet när Göran Lamberts får då rundliga eller feta 18 papp liksom för att man kan väl säga så här, det är inte så den typen av belopp och det är inte så många myndigheter som grinar ihjäl sig för det, va? Absolut inte. Och dessutom så när det rör sig om företag och de frågorna, att det är tjänstemän som blir stämda, det går ju givetvis, det finns inget sånt ansvar överhuvudtaget. Och redan där då, med de två i kombination, då känns det någonstans som att det här är lite märkligt. Däremot så är det naturligtvis då immaterialrättsligt så finns det ju en helt annan tolkning på det här. Då är det minst viktigt i olika sammanhang. Och för det har vi ju naturligtvis också en skiljedomstol och hjälper till med de här frågorna, särskilt på internationell nivå då. Och när till exempel ryska gasföretag och Ukraina är luven på varandra om hur det ska förhålla sig. Och då kan man väl säga så här, där fick vi ett exempel statuerat på hur det egentligen inte borde gå till. Det kan man ju tycka att ryssarna borde få betalt för den gas
de levererar. Men det ansåg inte skiljedomstolen i det fallet. I alla fall inte på det sätt som ryssarna ansåg att det borde göras. Så vi får väl se vad det blir med den här svenska skadeståndsrätten. Och det är inte det enda juridiska exemplet eller ämnet som kommer att komma på tapeten. Den här immaterialrätten är naturligtvis en fantastisk historia. Och den här boken då, att göra affärer till varje pris på svenska då, eller The Art of Cloaking av Alders och Wibe då, två holländare, den är ganska bra, för den handlar mycket om det här, hur man döljer saker, så att säga, bulvanförhållanden. Och det är ju någonting som är väldigt praktiskt och rent av livsavgörande då, om man ska hålla på att verka utan att synas. Och som sagt, det blir inte lättare då när man, ja, i stort sett får försöka söka något egentligt huvudmannaskap i det här. Det är ju liksom inte möjligt, och det är ju svårt då att åberopa det här med trolöshet mot huvudman i andra ändan då, naturligtvis. Det är som sagt, det handlar om det svenska rättssystemet till en väldigt stor del. Och därför har vi naturligtvis sviterna av Stockholmsbyråkratin som startade Stockholmsskolans ekonomiska världsbilder och sedermera också Stockholmssyndromet. Det är fantastiskt alltså. Som sagt, den hjärntvätten sitter hyfsat djupt nu. Och det här är någonting som har spritt ut sig över hela världen i en närmast obegriplig omfattning. Och vi sitter ju enormt hårt ihop med USA naturligtvis. Vi var det första land som skrev ett handelsavtal, eller vi och vi. Det är som vanligt, vi är ju inte vi särskilt mycket. Stockholmsbyråkratins samhörighetskänsla med befolkningen i övrigt kan nog te sig tämligen begränsat. Åtminstone sen Axel Oxenstierna uttryckte det, att i Norrland har vi ett Indien. Det var inte så att han såg norrlänningar som någon form av jämlika i den meningen. Det får man ju nästan anta helt enkelt. Och jag säger bara det. Alltså, det lär bli, många lär bli varse hur jävla illa det här är egentligen. Och som sagt, ett gott humör, det är någonting som är bra att ha de här tiderna för många. Och det är kanske inte alltid så jävla lätt. Det kan man ju tänka sig också. Men man får väl bita i det sura äpplet. Det man inte gjorde igår får man väl göra idag då, imorgon. Så enkelt är det ju bara. Det är bara att stå upp. Vi har inget annat att välja på. Det här kan inte fortsätta. Det havererar på mekanisk grund nu. Och antingen så gör vi oss medvetna så att vi kan hantera situationen, eller också kommer vi att bli offer för oss själva i det här. I USA så har FBI nyktrat till, i alla fall mellan varven lite då och då. Inte kanske så där i någon jätte universal mening, så där, universell mening, utan de är lite mer vakna i alla fall, och förhoppningsvis har det väl städats lite grann där då. Men med det sagt så är det ingenting som garanterar att de ska vara kvar i någon jätteomfattning. Man kan säga så här, men det kommer nog ta en rejäl tid att sanera ut det här alltså. Det är ju rätt mycket operatörer som inte så att säga står på den offentliga skattelistan. Så då, och det är ju som det är. Det är så att den här figuren Seth Rich då, som var då tekniker på Demokraterna då, eller DNC då, Democratic National Committee då, han blev ju mördad där. Det där var ju lite förargligt då, och då visade det sig då att det kan ju till och med föreligga så att någon har haft stort intresse av att få honom mördad. Det har ju varit en entitet som har, så att säga, betalat, har gått betalningar här, helt plötsligt kommer det fram. Och det är ju märkligt. För det här liksom är ju någonting som i så fall helt kontradikterar vad den offentliga versionen som medierna har förmedlat innebär. Det är ju liksom jättekonstigt. Och det är väl så att vi är blinda på de här veckorna nu, där det kommer många sådana här riktigt konstiga. Så där kan det ju faktiskt inte vara. Då stämmer ju inte det här de har sagt innan. Det är helt väck liksom. Och det är ju lite roligt sådär, och många tycker det är, ja, det är kul. Och det är det väl i och för sig, men en sak som många fortfarande håller på med är att de måste säga att det händer någonting. Men återigen, det är ju ingen idé att, vad då händer? Om det här bygger på att vi, befolkningen, måste ha ett
tillräckligt stort medvetet, tillräcklig förståelse för vad som har lett oss till dit vi nu är. Och vad vi måste göra för att nå en förändring ifrån den nuvarande utvecklingsriktningen till någonting som vi ser som en mer långsiktig hållbarhet för samhället. Ja, då är det ju det som, alltså det är ingen idé att man gör varken det ena eller andra, att det avlivar Hillary Clinton, och det blir inte ett dugg bättre av det, kort sagt. Och det är många som skriver och tycker då liksom att det här är mystiska satanister och så vidare. Återigen, det är fortfarande inga ister eller ismer eller så, sammanslutningar på det viset. Sådana används för att skapa partisering, för att kunna utveckla polariseringen. Det är vad sådana används till, som verktyg alltså. Det är inte så att det ligger i botten på det här. De här människorna som sitter och bestämmer det här eller planerar de här grejerna, de har fullständigt klart för sig. Och kan man säga så här också. Om det nu är så mycket med isterna och de här rymdödlorna och judiska sammansvärningarna och så vidare. Vad fan, vad gör de där kvantumdatorerna där i strategiska sammanhang? Är de religiöst programmerade då? Eller hur fan menar de? Det är ju trots allt preferenskartor vi pratar om hos individer. Men hur fan, hur, va? Jag har en tämligen och utpräglat stark känsla för att det här handlar om enskild nyttomaximering. För det är och förblir en fråga som börjar i individens självbetraktelse och syn på sig själv. Och de känslogrundande värderingar som ligger hos individen för vidare ställningstagarna. Jag är helt säker, faktiskt. Men det är tråkigt för många som har vikt mycket tid och energi åt att få det här att framstå som någonting annat. Och tror att det finns någon slags lojalitet i de här sammanhangen utöver. Som liksom är ovanför den enskilda nyttomaximeringen. Men så är det ju inte. De golar ner varandra när situationen så kräver och tillfälle gives. Helt säkert. De tänker inte offra sig för någon annan. Punkt. Jävla slut. Så är det också. Det ska man tänka på. Det är mycket man ska tänka på nu. Fördubbla svensk vapenexport till krigförande länder i Jemen kan man ju tycka är något man ska tänka på. Det är någonting som är kanske, ja, rätt uppenbart för de som följer den här kanalen och mindre uppenbart för rätt så många andra. Och det här med att sälja då de här stridsledningssystemen och de så att säga direkt, ja, operativa vapen då, så att säga, det här vapensystem, det är ju någonting som man kan tycka det borde ju faktiskt inte finnas. Men de här, så att säga, instanserna som ska granska såna här frågor, de är ju inte, så att säga, jättepiga på att stöta sig med det här systemet då som finns och har funnits. Och det är det enda system som har funnits, aldrig funnits något annat. Och det kan man inte, ja, med bästa vilja i världen sägas ha gjorts några jättestora insatser. Man kan möjligtvis skönja det lite grann så där när då Ivar Kryger då, men han var också ett barn av sin tid och var säkert inte fullkomlig på, i den meningen. Och ja, ja, att han var ett bedårande barn av sin tid, det var han väl, men den tiden var ju vad den var liksom. Med, ja, man tycker att den borde varit lite, men ändå, det är så i alla fall. Den här vapenexporten är naturligtvis någonting som borde gå att få en starkare opinion kring. Det är ju helt uppenbart vad det är för någonting, och det är dessutom lika uppenbart som alltid vilka det är som håller på, vilka är the usual suspects, vad har de gjort och vad gör de och vad tänker de göra och så vidare. Det är ju som en öppen bok. Det går inte att missa. Helt enkelt. Och, men det kommer ändå in, och det vill jag väl säga också, det är fantastiskt att se hur duktiga ni har blivit i trådar och sådär. Men så kommer det ju, trollen är ju lite åtrådsamma, om bara säger det så kommer de väl tillbaka bara för det att knacka. Vi knackar lite där så. Ta i trä. Och ja, eller så här kanske. Men ja, det är ju lite återigen det här, det blir lite OT eller off topic då när man så att säga börjar, ja, men det är ju därför att det är, ja,
en religiös församling som har planerat det här för sin världsherraväldesplan och bla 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 bla. Men nu är det så här, kära vänner, att nu har det faktiskt till och med i USA kommit folk, eller folk har kommit till insikt på flera perspektiv, alltså, som det där kommer gå bort. Det kommer gå bort tämligen snabbt där nu. Och sen kommer man komma fram till att den här globala djupa staten, en global företeelse, en globalistisk smörja på något vis, alltså ett globalistiskt konglomerat av intressesfärer på något vis. Och det är naturligtvis de som har de bästa korten och de högsta korten som kom i näringskedjorna då, som respektive, som kommer att vara den dominanta faktorn eller styrande parametern i all vidare beslutsfattning eller beslutsfattande då. Det är ju rätt så givet. Och det är som sagt, i USA har man kommit långt i det här nu, sista veckorna. Och det är ju väldigt kul att se faktiskt, tycker jag. Och det innebär att då kommer vi få draghjälp. Vi här hemma behöver vi ju kanske inte, så att säga, ja, den vad ska man säga, kvalitetsmässiga draghjälp, men vi behöver ju inte i lika stor utsträckning som vi, så att säga, sitter med nästan alla korten öppet här då. Det är ju liksom, det är ju vad det är. Alltså, de här gubbarna är ju inte att gräva ner dem. Alltså, och det är ju fördelen, därför Sverige är ju litet alltså. Det är ju ett fåtal individer relativt andra länder som man måste hålla reda på. Och det är klart att det, då blir det ju jävligt, det går bra att gömma det från början. Men det går bara sämre och sämre efterhand som informationsrörelseklimatet förändras och blir till fördel för den bredare massan eller bredare basen i samhället. Och då kommer det bli krångligare och krångligare. Det här är långt bortom krångligt nu. Det är långt bortom krångligt. Det är så att en av den djupa statens verkliga förgrundsfigurer nu går ut med öppen kritik mot Wallenbergsfären och Investor då. Det är inte så där jätte... Ja, man ska säga, om någon hade sagt det för 5 år sedan, att P.G. Gyllenhammar kommer vara den som drar en lans i den här frågan. Och det spelar ingen roll på vilken grund som P.G. Gyllenhammar gör det här. Om han har fått ett stackel på sig för han har gjort något jävligt dumt så det går att pressa på han. Eller om det är då, ja, när syndaren blir gammal och så vidare, eller sent ska syndaren vaka, eller när han blir gammal blir han religiös, eller hur man nu väljer att uttrycka det där. Det är lite oväsentligt, för det han säger, det säger han, och det här medgeras ut. Men naturligtvis ligger det inte sådär jättelångt bort att tänka sig att nej, ja, det kostar nog på det här alltså, själsligt. Men å andra sidan, man vet ju inte. En del människor ser ju gärna sig själv som odödliga, och då kan det ju vara trevligt att ha ett eftermäle värt sitt salt. Och i PGs fall så är det nog praktiskt att göra som han gör. Heder åt PG för det, oavsett vilken grund egentligen han gör i alla fall. Så vitt vi tolkar. Och när det gäller den här historien med covidiotin, så är ju det, ja, vad ska vi säga, det är intellektuellt dött. Och det är ju så att medierna gör vad de kan nu för att visa, utan att skriva folk på näsan, hur det här egentligen förhåller sig. Och det är ju så att Norge lämnar tillbaka sitt vaccin, eller som de skriver, lånar ut det helt enkelt. De tänker inte använda det. När de har lovat det, så kommer det som ett piskrapp efteråt att ja, men det är ju farligare med att ta det här vaccinet än att få covid. Ja, och får man väl säga om man vill om det. Finland har ju varslat för att, eller så att säga varskott, att här ska det bli, där ska det bli nedlåsning big time alltså. Och den ska vara fram till den 17 maj då, som vi tolkar då. Och det är då eller så att säga Norges national då. Och det är den dag då man, så att säga, de här förstärkta restriktionerna skulle minst gälla till här i Sverige. Och det kan man ju tycka är lustigt, de här datumen, hur de här sammanfaller. Det känns som att, ja, visst, det är inte jävligt många dagar och totalt sett att räkna och spela på här, men ändå, det känns lite udda. Och
EU stämmer naturligtvis då för det här, och det blir naturligtvis inte 50-öringar det handlar om i den delen. Och man ser nog till att lägga det här vid en rättslig instans som har möjlighet att döma ut pålager som biter lite grann. Och det är väl tanken kanske. Det är ju väldigt få av de här förloppen nu som är ägnade att gynna investorsfären på lång sikt. Så mycket kan vi ju konstatera i vart fall. Det är jättetråkigt då när vi kommer fram till den geopolitiska delen och hur mycket det här är. Och det som är lite tråkigt är ju det att människor runt om den här planeten, när de får klart för sig hur den här företagsstrukturen då har verkat över tid i fråga om allt från barnhandel till narkotikatrafficking till att stjäla andra länders naturresurser, exploatera befolkningar och så vidare. Det är ju inte, det blir ju en del att, så att säga, göra rätt för i den meningen, det kan man ju säga. Och vi har ju inte heller så mycket att välja på i så motto. Det måste ju bara bli som det är. När, vad ska man säga? Joe Biden, som vi sa i måndags, han tyckte ju då att det här med armeniska folkmordet, det var ju någonting som man måste erkänna. Det var ju inte sådär jävla oväntat vad som skulle hända, naturligtvis. Och Erdogan, han sa ju som vi sa att han sa, från början så tog han ju inte någon stor, så det var inte så stor respons där, och det var ju bra. För det kanske hade varit lite överteatraliskt också, det hade blivit oseriöst då. Men sen så tryckte han på lite mer då, och nu har han begärt då att Joe Biden ska backa på det här uttalandet då. Och det är någonting som förstör då relationen mellan USA och Turkiet, och därmed också för NATO, eftersom Turkiet är då inte exakt någon obetydlig spelare i NATO i Europa, kan man säga. Och det är ju någonting som man i det här laget borde ha kunnat inse, att det här är teater och det här görs med flit. Man tar en käpphäst, helt enkelt. Så, och sen så kör man. Och det här är koordinerat. I själva verket så kan vi nog utgå ifrån att Donald Trump och Recep Tayyip Erdogan, de är nog on speaking terms, helt enkelt. Ordentligt till och med. Och nu har ju då USA en marionettfigur där som, vad han nu egentligen ska kallas för. Det är som en president, det är väl kanske lite övermaga att säga med avseende på den militära inställningen till det här, vad så kallade då presidentskapet. Så det kanske vi inte ska säga, men i alla fall då den administrativa företrädaren, skulle vi kunna säga. Det är väl inte så där jättesvårt att se att den administrativa företrädaren, han tilldelas roller som kanske inte alltid eller vore någonting som andra skulle föredra och behöva göra. Ganska mycket så. Det här med att riva NATO, det skulle ju kunna bli en och annan tjurig djupa statengubbe i kölvattnet på det kanske. Till exempel lite hämndlysten och såna grejer. Möjligen. Ja, och det är väl bra då att den här administrativa företrädaren då kan ta hand om det här och hålla på att underlivsporslina sig lite, helt enkelt alltså. Ja, det är Nigel Farage som åker till Mar-a-Lago och för att träffa Donald Trump och hjälpa till med opinionsbildningen i USA. Det å sin sida för med sig att alla de här människorna nu som är lite på båten, helt enkelt, eller på tåget, de faktiskt tycker det är bra det här med Brexit, och de gillar inte EU, de gillar definitivt inte den djupa staten, och har till och med gått så långt nu i Storbritannien att man på väldigt många håll börjar tycka att det här med kungahus, alltså, verkar inte det lite urmodigt, kanske till och med rent jävla omodernt då?
Det kan man väl säga. Och där kan ju inte Nigel Farage göra så mycket. Samtidigt i USA så kan han ju, så att säga, där det finns en genuint rotad misstänksamhet mot det brittiska imperiet, med rätta naturligtvis, så kan han ju faktiskt visa att han kan ju faktiskt snacka med folk och till och med gå ut på krogen och ta en bira med några hit och dit, va? Och han är ju en rätt gemytlig typ sådär, så att det finns naturligtvis ganska långtgående planeringar vad han ska göra och inte göra i sin roll här nu i USA. Och det är ju någonting som är ägnat att skapa överbryggning inom den anglosaxiska världen, där man dessutom då måste med viss, inte bara viss nödvändighet, med fullkomlig nödvändighet frångå det här imperialisttänkandet. Det är bara så, alltså. Och det är Nigel Farage och Donald Trump fullt medvetna om. De vet att den globala djupa staten, den är den totala konsekvensen av det här imperialisttänkandet. Att det har fått fortleva. Det är vad som är effekten, helt enkelt. Det är mycket, naturligtvis. Och det är klart att de här F-35-erna, världens dyraste militära projekt till exempel, de är tillverkade, delar av de här tillverkade i Turkiet. Det är naturligtvis så att Turkiet börjar genast skräna om att det måste liksom, ja, det måste kompenseras åt det. Alla, de är orättvist behandlade vad det gäller att hålla, och eftersom man, så att säga, man kan inte skönja någon vilja till kommunikation som skulle leda till något annat här. Det finns inte alls. Det är bara front mot front, va? Och därför vet man också att det, och för normalt sett så hade man ju kanske möjligen, om man ska säga som militär allians då, så hade man kanske inte velat skylta riktigt mycket att det är nog närmare förestående ett inbördeskrig inom alliansen än någonting. Alltså kan man ju gapa mycket som helst om att Ryssland ska invadera och ta Gotland och så vidare. Så där. Men det är ju ingen som riktigt tar det på allvar längre. Men, och om vi säger så här, att det är ju jättekonstigt. Och det här, naturligtvis, så ett argument som är känsligt, och då särskilt för svenskar hade det varit känsligt om vi hade varit med, det är ju det här med priser och kostnader, va? Och det är ju någonting som man därför slår på ganska mycket. Och amerikaner till exempel, de är ju inte sådär i gemen kanske skitförtjusta i de här kostnaderna som det här försvaret drar på sig. Och det kan man ju säga så här, hade de inte de kostnaderna, då skulle situationen vara en helt annan. Helt annan. Och hela verksamheten och hela företeelsen Amerikas förenta stater hade varit någonting helt annat. Men nu är det ju dels det då, dels, och det är ju en konsekvens också av att det valutafinansiella systemet ser ut som det gör och har den inneboende funktion och karaktär som det har. Därför måste man, så att säga, möta de krav som det för med sig med tiden. Och speciellt då nu när det här är skiten är skuldsatt, eller är skuldmättat då. Och nu försöker man ju då i det stora sammanhanget då, försöker man säga då, det här S-400-systemet som turkarna har köpt på sig då, eller förvärvat, eller vad man ska säga. Och det här kommer ju då i kölvattnet på den här nedskjutningen av det ryska bombplanet som skedde 2016. Och sen dess har ju det här varit, så att säga, en mer öppen allians mellan Turkiet och Ryssland då. Och det i sin tur innebär ju då att det här vapensystemet, det kan ju då liksom, ja, avlyssna massa saker, så radiotrafik alltså. Och det är telekrigföring vi pratar om här. Och det är ju en besvärlig grej, för den här F-35-an, den kan ju liksom inte flyga just nu med de system, alla systemdelar som är i nu. Därför då kommer ju det bli en lätt match för det här 400-systemet. Och det är ju lite onödigt sådär. Och det blir lite dyrt. Och dessutom har du Turkiet viss tillverkning av komponenter i den här kärran då. Och det blir ju inte så mycket mindre komplicerat av den delen då. Och sen är det, så att säga, en bra grogrund att hålla på och tjattra då. Och sen kommer då ovanpå det här armeniska folkmordet. Det är liksom kaka på kaka här nu. Och det är naturligtvis en tanke bakom det. Och det spelas ju med ganska, ja, bra regi. Alltså det är ju ingen som kan missa det.
Och vi kan ta upp den här historien med det kalla kriget och vad det egentligen är för någonting. Och vi kan ju hålla på och älta det länge. Och det bygger ju som sagt på föresatsen om det här MAD då, eller ja, Mutual Assured Destruction, alltså garanterad ömsesidig förstörelse. Och det ska då ske genom de här kärnvapnen då, atomvapnet så. Och det är ju lite speciellt det där, för det där är ju, och utan Hiroshima och Nagasaki och medierna, så, eller, och då ska vi framförallt säga mediernas benägna hjälp, för egentligen så hade man inte ens behövt, idag hade man inte ens behövt spränga några bomber på det sättet. Man hade bara kunnat köra liksom, man kunde få dit en president utan att rösterna var räknade liksom. Ja, i USA. Så det är, ja, man ser ungefär hur omfattningen kan spåra ur då. Men hur som helst, från början var det ju, då rördes det ju om några miljoner år innan man kunde liksom vistas på en plats där det hade varit sån här radioaktivitet. Nu efter 35 år efter Tjernobyl-olyckan då, så ser området inte alls ut som man beskrev att det skulle se ut på 70-talet till exempel. Ja, typ 15 år innan det hände då. Sådär. Och det är ju lite speciellt. Det tycks ju vara någonting med den här radioaktiviteten som är lite märkligt. Och det håller inte riktigt streck helt enkelt. Och ja, vi måste ju rusta upp med kärnvapen tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av dem, sa Donald Trump en gång. Och det är väl ungefär så. Och det måste finnas en anledning. Och vi minns ju hur radioaktiviteten och becquerelen haglade ner, eller stod som spön i backen i form av regn i de svenska skogarna, och blåbären och älgstekarna blev helt förstörda. Ja, det var ju så. Ja, hur det var i verkligheten, då får man gå till mormor och fråga, men hon skickade in på prov både före och efter, och det var mer före. Så var det ju. Det var ju lite speciellt kan man tycka. Misstänksam tant där. Men det kan ju vara bra. Och ja, här hemma blir det ju lite sådär speciellt. Ett slags epicentrum för pandemin då. Det blir lite ut och in eftersom det ändå handlar om samma sak. Alltihop handlar om samma sak. Det handlar om det valutafinansiella systemet, ekonomin alltså, i det här. Och det andra följer på som politisk kosmetika, en sminkad gris. Ja, Kina tyckte ju att det här skulle bli ett svart hål då i det här sammanhanget, och det kan man väl säga är ganska korrekt beskrivet av verkligheten. Det är ju någonstans så att investors fingrar och fingeravtryck finns överallt på hela jorden i de här sammanhangen. Och har de skicka fram någon annan och hålla i nycklarna och verktygen, så är det ju bara att leta ett lager längre bak så hittar man det här. Och där är det som sagt när The Art of Cloaking beskriver vad den beskriver. Och som sagt, ägande betyder ingenting mot kontroll. Ingenting. Whatsoever. Inte ens om man är lagfaren ägare, så spelar det någon roll om någon annan kontrollerar det där. Det man är lagfaren ägare till. Ja, det är ju sånt som folk måste fundera på nu. Och det kommer ganska så snabbt, kan vi väl utgå ifrån också nu. Flockimmunitet var ingenting som vi hade som strategisk målsättning, säger nu Stefan Löfven. Och vi har alla sett på honom och Tegnell och några andra där som har suttit och kacklat om det här. Och det är naturligtvis ingenting som bygger förtroende för Stefan Löfven och hans likar. Och det är ju med stor sannolikhet därför att det inte är meningen att det ska göra det heller. Det är stackel på, och det är folkbildning som gäller. Människor måste förstå att det här är någonting annat, och framförallt har det varit något helt annat än vad de har föreställt sig under en så lång tid, så det är ingen idé att börja tala om alltihop på en gång, utan det får man ta i delar. Men man måste börja någonstans. Och folkbildningen är vad den är, och bredare än så här när stora medier ger sig ut för att
skicka signaler med sitt effektsökeri, då är det vad det är. Och det har man vetat om från Trump-administrationens sida sedan lång tid innan Donald Trump tillträdde som president och började kratta manegen för vad som skulle komma efter honom i det här. Och som sagt, det är jättespeciella saker som händer. Kina och Ryssland, de bestämmer sig för att utöka, så att säga, sitt stöd till varandra, och när det är när väst ökar sina sanktioner mot båda de staterna då. Och det är ju exakt det som inte skulle få ske, som sker, att man trycker bort Ryssland till Kina. Och då kan man ju undra, eftersom man har sagt det innan då, att det vore ju jättedumt att göra, så blir det så i alla fall. Möjligen finns det en tanke bakom som i någon mån gör gällande, i vart fall att det är faktiskt själva syftet med de saker man gör, att det skulle bli just så. Möjligen. Eller helt jävla säkert alltså. Jaha, och Turkiet, de annonserar att de ska ha full lockdown från den 29 april, alltså imorgon, för att då hantera den här fruktansvärt farliga covid-19 som grasserar mest i Sverige. Ja, det kommer nog restriktioner där, det är nog så. Men frågan är vad man handlar om, och det är väl inte sådär helt långsökt kanske att det är storstädning på gång. Och att därför måste folk hålla sig stilla så att det inte trummas upp en massa otrevliga sinnesstörande rörelser och så vidare. Det är ju inte så jättemärkvärdigt egentligen, men. Ja, och då är det väl dags för Jens Saki att undvika frågor om den här informationen på läckta band eller inspelningar då med John Kerry och Irans statsledning då. Att man kände till Israels förehavanden och så vidare i de här delarna. Och Jens Saki vill inte kommentera det. Nej. Och det är inte så att Jens Saki är så korkad. Det är inte det. Även om hon verkar extremt korkad, så är det inte det. Alltså. Hon har ju en mycket otrevlig och otacksam roll att spela i det här. Hur hon har fått den rollen, själva anledningen till rolltilldelningen. Men det kan väl vara det ena eller andra liksom. Sådär. Men nu står hon ju där hon står, och det är väl som vi sa innan Donald Trump blev president och Jens Saki var då samma sak som hon är nu, alltså då, ja, taleskvinna då för Vita huset. Och vi sa ju så här, att det är ju ingen som har gjort så mycket som Jens Saki för att så många ska rösta på Donald Trump. Det är ju inte möjligt ens alltså. Det är ju bara så. Och nu är hon där igen. Och det kan man ju tycka är värt att notera faktiskt. Det finns ingen möjlighet att hon gör det här med något annat uppsåt än att minska förtroendet för den statsförvaltning som nu bedriver den här verksamheten i USA. Och man vill alltså inte kommentera den här informationen som egentligen skulle exformeras, så att säga, visa den kontextuella sambandssituationen. Och det vill inte hon kommentera. Men alla kan ju se att det spelar ju stor roll. Och bara säga att hon inte vill kommentera, det blir ju inte något bra alls. Och som sagt, det går inte att börja förklara från början i det här, för då kommer vi aldrig komma någon vart. För det kommer alltid finnas människor som är 8 år och som inte förstår det här, som sen blir de 20 år och förstår fortfarande ingenting. Det måste börja på en viss nivå. Det måste vara så att andra drar människor med sig. Det är viktigt. Annars fungerar inte det här. Och det förstår många. Jaha, och det här då, jag vill säga karelska, men i alla fall armeniska folkmordet, är ju naturligtvis en polariseringshistoria.
Och det är den djupa staten som är inblandad i det här. Den här historiebeskrivningen som den här konflikten handlar om nu, den har med all säkerhet inte mycket bäring på den situation som förelåg i verkligheten. Det här är någonting som har spelats upp, och det är ju inte det enda exemplet i den moderna historien som där, om vi säger som så, man har varit lite sådär, man har haft lite lättsam hållning till sanningen då, eller hur man beskriver verkligheten. Det kan man ju säga då, och det gäller det här också. Och när man väl har fått den här, så att säga, det är ju alltid den här etniska rensningen, den kommer ju igen, den går ju ofta igen va, för det finns ju något som är oerhört, så att säga, känslor, ger stora känsloanslag, man, alltså om det, oavsett om det gäller då andra världskriget eller vad det än må vara, eller om det gäller då restjugoslavien och Srebrenica eller vad det nu är för någonting, det är som, det här är ett kort som hela tiden återkommer av någon anledning. Och ändå så är det ju så fantastiskt ordnat att, jo, men man kan ju tycka då liksom att om man nu märker att det här är ju liksom inget vinnande koncept över historien på det viset. Det enda det gör är att skapa partisering och polarisering, och så körs det i alla fall. Det är ju konstigt. Och ja, det blir till och med Hollywoodfilmer för att då, så att säga, manifestera det här. Det är ju konstigt också. Men däremot så är det lite, så att säga, det är lite mer återhållsamt gällande de mer forensiska betraktelserna av de här företeelserna. Det är lite mer tveksamt. Och det här får man naturligtvis inte stirra sig blind på där, för man måste ju vara liksom vaksam i den meningen. Det här är ju liksom, det kan ju gå mycket snett om många människor tror väldigt fel saker. Speciellt i en situation där opinionen, den allmänna opinionen, betyder så mycket som den gör. Då är det ju, så att säga, hyfsat viktigt att man, så att säga, får sig till del den någonting som i alla fall i ett härad rätt i förhållande till verkligheten. Men det är många som glömmer det, och det är lite dumt. Det är mycket dumt med Sverige i de här sammanhangen, och Stockholmsbyråkratins utbredningseffekter och kinesisk eller österländsk visdom, skulle man kunna säga. Det är väl någonting som är på tapeten då när Expressen säger då att 13 svenska regioner i topp, högst spridning i Europa. Och det lite roliga med det där, det är att man, så att säga, har lite Stockholmsbyråkratisk rangordning på de här prylarna. Va? Det är ju lite komiskt att man har Indien då, Norrland högst upp, och sen har man då ett sånt ställe som Östergötland, som inte med bästa vilja i världen kan säga var någonting annat än rätt så starkt fäste för då kolonialväldes idéer tidigt då. Det går inte att sticka under stol med. Och det är väl, ja, så ligger det då ett pärlband med de här. Och det är naturligtvis så att om 13 svenska regioner är topp då, då är det ju snudd på att man får ge liksom Kina lite rätt då i det här med att det kommer bli ett svart hål. Men det är ju fortfarande inte så att det här är inget virologiskt svart hål. Även om, så att säga, den här statistiken, den här opinionsbildningsprodukten då, säger att det är så, men det är vad det är, va? Och ja, man kan ju säga så här, det är ju inget smicker för människor i Sverige som tycker att man ska ha ett högt befolkningsmässigt medvetet medvetande, och att det kommer sånt där, va? Det är ett lite tragiskt historia, men det är, så att säga, vår uppgift att hantera det nu, och det är, ja, vi gör, det är vad vi gör då, och ja, med olika metoder då, och olika framgång i de metoderna. I USA så har man nu kommit fram till då i alternativmedia att det är ju någonting med skulderna, det är för mycket skulder. Och det är ju inte exakt så att man uttrycker att det är skuldmättat, det är det ju inte. Och man har kommit fram till liksom att, ja, alltså det går inte kanske att ha guld kopplat till valutan på det sättet. Men guld kan ju absolut användas som lagringsenhet till exempel. Alltså guld och silver eller morötter eller tulpaner eller vad folk nu tycker är värt något. Det måste ju bli vad folk tycker är värt något, så att säga.
vad marknaden så att säga tycker det är värt något. Det är där folk får hålla på att lagra i så att säga själva valutan som sådan. Då får man finna sig att den ska man kommer inte gå att lagra. Och man har då så att säga tänkt sig då med all säkerhet då att man ska ha, som man hade under andra världskriget, och sådana clearinghouses då. Fast nu behöver man inte hålla på med sånt heller, utan nu kan man ju så att säga köra bilaterala avtal, och så kan man ha då kvantumdatorer som reglerar det här. Och det hade man ju då under andra världskriget också då, så man hade inga kvantumdatorer, men man hade ju det systemet att man hade någon som var chef för till exempel tyska naturleveranskommittén eller så. Och råvarugrejer och så. De här kommittéerna, det var lustigt nog, för det var många av de här olika kommittéerna hade en och samma, antingen ordförande eller rådgivare då. Och han var svensk, oftast. Och det var väl bra så för den familjen och de intressena som dessutom jag ägde i IG Farben på den tiden. USA har börjat fatta massa saker av det här. De är inte riktigt framme. De har svårt med det här med kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen, att det spelar en rätt avgörande roll faktiskt. Men det är inte att begära mer heller. Man har kommit på att AT&T kan ha någonting med saken att göra också. Sådär. Och då, ja, det kan man säga så. Och det hade något att göra med nazisterna, det hade något att göra med Sostenes ben, och det hade att göra med den här föreläsningen vi har angående framväxten av den moderna djupa staten här. Och det är som sagt återigen bra att ha koll på i de här delarna. Reporäntan kvar på 0% angående det här ekonomiska systemet. Ja, vi kan väl... Det är fullt möjligt att sänka reporäntan, särskilt om förtroendet för inflationsmålet skulle vara hotat. Ja, det är uppenbarligen att det här är en förtroendefråga, det kan man ju säga. Det skriver man ju själva då naturligtvis. Det är Aftonbladet som skriver det här då, och det är ju intressant. Åsa Nisse har grönt hår på bilden igen. Möjligen någonting som folk borde ta fasta på, hur man bildsätter i de här sammanhangen. Det är... två ymnighetshorn på Riksbanken under de här 3 kronorna på Riksbankens, vad kan vi kalla det för, insignier eller loggan. Ja. Ja, det är som det är. Vi har komedinivå i de här skvallerhistorierna när anonyma medarbetare som pratar om icke-specificerade händelser när det gäller då England och de verksamheter som bedrivs där och den opinionsbildning som Boris Johnson ägnar sig åt. Det är jättemycket folkbildning i England i de här frågorna, och den här monarkistiska stämningarna, de är ju naturligtvis, det är väl lite grann så att, ja, risken att man tappar generationer i det här som sker nu på ett lite annorlunda sätt då, de blir helt enkelt inte med på båtar. Den är nog rätt stor alltså. Det är nog rätt många engelsmän som, ja, har upplevt en annan era väldigt starkt och kommer ha känslomässigt väldigt svårt att förlika sig med den verklighet som de faktiskt upplever sig befinna sig i. Det kommer uppstå en hel del kognitiv dissonans, alltså mental friktion då, kan man väl säga. Per Bolund är en fantastisk man. Han, ja, det är... Vi kan tycka mycket om de här luderna i bordellen där, men att tro att Bolund är så tappad som man försöker ge intryck av, det är inte möjligt alltså. Och ja, han tycker då till exempel det här med att det är koldioxiden som påverkar det här med jordaxelns lutning. Och ja... Ja, alltså Bolund måste ha gjort en del rätt så att säga dåliga grejer när han får, och det kan man väl säga, sätta i, gör som analogi med en sak då. Eller också är faktiskt inte Bolund så jävla dålig och gör det här ganska frivilligt och så att säga gör sig själv till en spefågel för tid och evighet. Eller hoppas på att folk ska förstå hur det här spelet har gått till då möjligen. Men det vet vi inte mycket om just nu, vilket av det här det är. Att det sker, det ser vi ju. Och det får vi ju låta oss nöja med då. Och ja, i Övik är väl hockeyn jävligt populär då. Och
med foppatofflorna på helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl uppenbart i alla fall att någon tycker att bildningsnivån, alltså den själsliga bildningsnivån, den är inte bara lite eftersatt där. Och den här kommunchefer och kommunledningar, de studsar återkommande i de nationella medierna på riksnivå alltså nu. Och det är ju, och det är ju så grejer som man bara, ja. Kommunchefen i Örnsköldsvik kan behöva utfärda böter då i de här sammanhangen när det gäller att vistas på platser och utegå och vad man nu, sammankomster och ja, sådär. Då måste han då hålla på med vitesbelopp. Men om det var 18 000 för staten för Göran Lamberts i 14 dagar inlåst med restriktioner, då kanske inte det är riktigt bra proportioner på i princip vad det än vara månde eller gäller. Med kommunchefer som tänker döma ut vitesbelopp, det kan man ju tänka på. Vad är rimligheten i det där egentligen? Och vi kan väl säga så här, brottsbalken är väl vad den är. Och en kommundirektör är vad det är. Och det samma är och det är aldrig. Eller? Det finns en massa olika perspektiv på det här som är konstigt. Och det blir bara bättre. Det här är naturligtvis någonting som sker. För att man i Örnsköldsvik till och med ska tänka till och säga, det här är ju helt idiotiskt alltså. Vad fan gör de? Och ingen säger emot. Är alla likadana? Och tyvärr så är det ju så här då, att det är ju en bra tanke så långt. Men problemet är att det finns vidare tankar på samma kedja. Och nästa tanke efter man har konstaterat att då är alla lika jävla dana. Ja, och då borde ju tanken efter det kanske vara så här. Ja, men då finns det ju faktiskt ett jävla stort problem. Och det är att det inte är de som är problemet som sitter där och likadana. Det är liksom de här fingrarna där. De pekar någon annanstans. Hitåt mera. Så. Men där tar det liksom stopp. Och meningen är med de här övningarna att då måste folk förstå liksom att vi kan nog inte rösta en gång till och hoppas på att det blir bättre. Det kommer inte att bli så. Absolut inte. Nej, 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 nej. Det kommer inte bli så. Och det är där gränsen går nu. Alltså många människor kommer fram till att ja, det spelar ju ingen roll vad vi röstar på. De är ju likadana. Men då är det ju liksom, ja men vad fan går ni att rösta för då? Och om ni dessutom vet att det är röstfusk hela tiden. Ni är hela tiden besvikna på utfallet. Eller kanske inte besvikna just på utfallet i valet, men konsekvenserna av utfallet i valet. Det är alltid samma, så det händer ingenting. Nej, just det, var konstigt. Ja. Men lika förbannat så hör, nej men det är en demokrati, demokrati. Ja, är det en demokrati, ja. Ja, men då vet vi det. Men därför blir det också nu så här att det här behöver göras övertydligt. Det måste visas alltså, det måste göras uppenbart. Och det kan inte hända någonting förrän dess att befolkningen är mogen att ta till sig någonting annat. Så länge de vill hålla kvar det gamla så tänker de inte ta till sig något nytt. Det är helt jävla assäkert. Ja, Åsa Nisse får på skallen naturligtvis av olika, så att säga, potentater i opinionsbildningssammanhang. En är ju, så att säga, min gamla favorit då i grindvaktarsammanhang, Andreas Cervenka. Han har fått alldeles för mycket tid av mitt liv i form av samtal, mejlkorrespondens och till och med inspelade möten på YouTube. Sådär. Och han är en, ja,
Ingen höjdare själsligt helt enkelt. Så enkelt är det. Han är lite lättsåld skulle jag uttrycka mig som. Och det är tråkig historia när man inte kan säga som det är. Och jag vet inte om vi ska förtydliga det lite mer vad han säger eller inte. Men det är klart, han får ju närma sig verkligheten efterhand. Och det är ju pinsamt då, om man ser till de äldsta mejlen då och inspelade filmer och såna grejer. Det är ju jättepatetiskt liksom. Det är ju ingen trovärdighet alls i det där. Men han är ett ynkligt kräk och det är ju inte politikernas fel. Det här är ju Riksbankens fel nu alltså. Och vad ska man säga? Det är inte så att Riksbanken på minsta vis kan tvinga pengar ut i ekonomin på något sätt. De kan inte tvinga banken att låna ut pengar eller sluta låna ut pengar. De kan inte göra ett jävla skit någonstans. Det är en ren kulissfunktion för att människor ska uppfatta att det här är någonting annat. Det finns ingen mekanisk koppling mellan de här styrräntorna och bankernas utlåning. Det finns inte. Det är inte så att bankerna kan ta 20% ränta och av ren välvilja så låter de bli. Det är så att räntekostnaden är så stor nu i ekonomin totalt sett att den reala delen dräneras på likviditet till förmån för ett inflöde då i den finansiella delen. Då blir det finansiell tillgångsprisinflation och i det här fallet kan man nästan kallar det för finansiell tillgångspris hyperinflation då. Och det ser vi då på huspriserna som är nog alldeles fantastiskt höga nu och aktiepriserna sätter nya rekord hela tiden. Det är ju lite speciellt skulle man väl kunna säga och det tar ju tid för människor att förstå vad det här beror på och det är ju en, som jag hävdar då lite sådär lite slött egentligen kan man ju säga då att när, alltså det är ju inte, det är klart att jag fattar att inte alla människor fattar, men det är ändå det här att det känns intellektuellt dött, va? Covid-19 är också en intellektuellt död del i det här. Det är ju liksom mekanik nästan nu. Alltså man vet vad det där är och Och sen kommer det naturligtvis en rader av obskyra olika teorier, men det kan man inte göra så mycket åt i det här. Det är ju bara att konstatera att det är vad det är och sen så får man så att säga spela. Men samtidigt vet man ju då att de vet ju vad de gör också. De vet ju att det kan inte vara en höjdare liksom att ha. Och dessutom finns det andra metoder om man nu vill skada andra människor på det sättet som skulle vara långt mer effektiva i det här. Och som sagt att Rothschild vill ha 500 miljoner människor kvar på jorden och så vidare det här. Vi får väl se då. Vi lägger ingen energi på den typen av diskussioner. Det är så att arbetslösheten skulle stiga ett år då ekonomin väntas växa med 3,7% tycker man ju då från de här prestituerade. Så tycker man är märkligt då. Det är så här, de är ju rättänkande då. Så här. Och det är ju, vad ska vi säga? Den här tillväxten mäts alltså i valuta. Den här valutan består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Så. Det gör att det finns ett tillväxtkrav. Men i och med att det här tillväxtkravet måste ske i den reala delen och den dräneras nu efter skuldmättan istället. Likviditetsflödet minskar i den här. Det blir mindre pengar som rör sig i den ekonomin. I den reala delen. Och rör sig in i den finansiella delen istället. Då kan man ju tycka att arbetslösheten borde inte stiga om. Men det är att man skiljer inte på finansiell och real ekonomi. Alltså. Det är samma sak i det här. Och det är inte så att det här beror, eller för med sig då att de finansiella tillgångspriserna skenar. Aktier och bostäder. Det är inte så. För de här måste ju finnas i den finansiella delen av ekonomin. Där då allt fler pengar ska tillsammans ska mäta värde på ett konstant eller ett givet bestämt antal varor. Det är ju som det är helt enkelt.
Men det där är ju inte så där jättelätt att förklara för folk i allmänhet, och uppenbarligen är det ju inte alla journalister som tycks begripa det här heller. Men ja, det är ju ändå tragiskt att konstatera att de inte gör mer. Men å andra sidan, man vet inte, det kan ju vara så att det går för fort redan nu och det måste bromsas lite, och då kommer såna här riktiga MUP-artiklar helt enkelt. Det turkiska nationella partiet, de tycker visst de ska aktivera S-400 efter det här armeniska folkmordsutspelet som Joe Biden gjorde. Och det här är som sagt någonting väldigt speciellt, och vi kan tänka oss så här att de här polariseringsskapande partiseringskulisserna då, de går ungefär mörk fram till mötes i ljuset av verkligheten, och vi kan inte helt värja oss från känslan av att faktiskt den forne statsministern Carl Bildt kommer att hamna på tapeten, såväl som Arkan och Srebrenica, precis som vi sa tidigare. Det är nog rätt så givet vad det här kommer att landa i. Och när man tittar på det här armeniska folkmordet så saknas det inte svensk representation nere i Turkiet vid den här tiden. Och ja, när det gäller då andra världskriget och de så kallade folkmord som förekom där, så var det ju inte exakt så att det saknades svenska intressen i de sammanhangen heller. Och det kan man ju faktiskt dra sig till minnes, och det verkar ju vara så att finns det sånt så finns det svensk inblandning någonstans. Och det är ju inte så heller när det gäller de här etniska rensningar och så vidare, som har etniska rensningar ska vi säga. Då, och det är ju också, det är någon form av någon kulisshistoria ändå det där, och det är någonting som används för att vidmakthålla kulisser i de här sammanhangen. Det här har ju till exempel gjort, det har ju varit en succé då i Turkiet och Armenien här då. Som så att säga argument för konflikt. Det kan ju ingen, alltså det har ju varit bra kvalitet på det där. Så. Och det har ju hållit i sig över lång tid också. Och det är som sagt, det är en hel del sådana här, vad säger, politiska verktyg som har kommit till av den anledningen att det ska vara politiska verktyg. Det är inte så att vi nu har problem med en global djup stat som faktiskt ser ut att ha funnits i ett par hundra år då sådär. Eller något hundratal år i alla fall i sin moderna tappning. Och de inte har hållit på så här förr. Men så är det inte. Det är alldeles, alldeles säkert faktiskt. Och det måste man också ha med i sin tankeverksamhet. Det är exceptionellt mycket biverkningar på de här vaccinhistorierna, och det är ju naturligtvis inte så där jättekonstigt. En kul grej så är ju den här gubben Petter Stordalen då, han vill samarbeta med Geely. Geely är det här Volvo påhänget eller vad vi ska kalla det för, och de ska göra någonting med, vad ska vi säga, i Göteborg med hotell. Och vi har ju snackat om de här miljardärsmarionetterna till och från under lång tid, och vi blir inte förvånade helt enkelt om Petter Stordalen går tämligen lottlös ur tillvaron. Faktiskt. Och det är möjligt att han kanske så att säga finner en själ eller något annat istället för så att säga de yttre betingelsernas bekräftelse. Men ja, det återstår väl att se om det blir så. Hur som helst så är det svårt att se att Kina inte har ett finger med i det här spelet, och då menar vi inte den djupa staten i Kina, utan då menar vi den delen som motverkar den djupa staten. Det ska man tänka. Och Petter Stordalen har alltså bolag tillsammans med Wallenberg och Vimal Kovacs när det gäller Stureplansgruppen och sådana här grejer då. Det är ju en sak att ta med sig i bedömningen helt enkelt. Som sagt, PG Gyllenhammar, han är ju inte sådär jättepig på familjen Wallenberg just nu längre, och det kan man ju tycka är lite märkligt, och ja, men han har ju jobbat då inom en Rothschildbank, och man kan väl säga så här att vem som är ovanför eller under i så att säga den djupa statens näringskedja i de här sammanhangen, det tror jag inte ens vi behöver diskutera.
Så, man kan ju säga så här också när det gäller PG i den delen. Han verkar tämligen övertygad om att det ska inte bli några stora vedergällningsinsatser från Investors sida och familjen Wallenberg. Det verkar han ju säker på i vart fall. Men det kanske beror på att Rothschild är så mustig med sina brevduvor som kontrollinstrument då, som han var vid Napoleonkrigen eller vid Waterloo då. Och som sagt, idag kan inte Wallenberg längre kallas för industrialister utan istället en kassakista som ständigt fylls på. Och det här spektaklet är alltså ett arv från medeltiden, anser Gyllenhammar, som alltså ger Wallenberg den här snytingen om kassakistan. Det är ju vad det är, helt enkelt. Och nu måste man vara lite bättre än tidigare på att läsa mellan raderna. Vad egentligen säger de här för någonting? Och hur kommer det sig att de säger det här nu när de inte kunde säga det tidigare och så vidare? Och ja, och sen får man titta på en mängd perspektiv, en större mängd perspektiv. Ja, eller ur ett vidare perspektiv om man vill se det så då, med spännvidden på det där. Så ja, det blir ju vad det blir då helt enkelt om man mäter in det här med korstabulering och så vidare. I Swedbanks fall med sin fine diktator, höll jag på att säga, men Göran Persson, så lägger man sig platt då. Det finns ingen ansvarig, tycker man då, när de har hamnat hos börsens disciplinnämnd då, när man avsatt en antal kronor för att hantera de här pålagorna som kommer då, leviterna. Och det låter ju lite så här halvtråkigt, men det man gör här då är, när man erkänner den här historien, det är ju att man öppnar ju för stämningar. Det här är ju då liksom två skilda saker. Det gör ju liksom, man erkänner det här å ena sidan så här, ja, men då måste ju så att säga de som anser sig förorättade kunna väcka talan någonstans för att få rätt alltså. Och det är ju lite märkligt att man gör det. Men man kan väl säga så här också. Hon, Brigitte Bonnesen där, hon var ju faktiskt rätt så säker på att hon skulle inte drabbas av några rättsliga påföljder i den här delen. Och sen beslöt sig då Göran Persson efter att ha gått på patrull i form av av den här IRS-historien då och Security Exchange Committee då, att vi kör ingenting. Och det var naturligtvis så att han tyckte det var en dum idé att ha då Brigitte Bonnesen som någon form av vittne i de här sammanhangen. Det kan man ju tänka sig. Och innan Brigitte Bonnesen gjorde det här har hon vidtagit mått och steg. Hon är ändå så dum. Och den här, hennes ombud eller advokaten, han tyckte väl då att jag är helt säker på att det blir ingenting där, nej. Men hur som helst, när man lägger sig platt nu inför den här disciplinnämnden, så ja, då öppnar man för att enskilda fall ska väcka talan i det här. Och det är naturligtvis inte ekonomin främst som kommer vara den stora frågan då, utan det kommer ju komma fram andra saker, andra kopplingar, andra förhållanden som är mycket värre i det här. Det är ju liksom öppna maskburken ordentligt det här handlar om. Och det är väl lite sådär halvtråkigt för Göran kanske. Men han har ju lite att göra i Ukraina också för all del. Och nu har man kommit på då att bukfetma är en typisk åkomma på patienter som har covid på IVA då. Intensivvårdsavdelningarna då. Och vad ska man säga? Det är en jävla historia det här med den mänskliga kroppen. Absolut är det så. Och det här med inlagringen av gifter och hur den lagras. Eller hur de här gifterna lagras och så att säga hur, vad är egentligen åldrandet för någonting sådär. Det är ju ersättningshastigheten som går ner. Och vad beror det på? Det beror på liksom det endokrina systemet till exempel, för temperaturen den är rätt konstant sådär. Och sen är det olika delar i det här, men man kan ju säga så här att den här bukfetman och de här grejerna, det är ju mera sällan den beror på något stort överskott av testosteron, om vi uttrycker oss lite hovsamt sådär. Och när det gäller så att säga rörelseapparaten kan man ju säga så här att
är ju inte så där helt ovanligt, kan vi säga. Det är jävligt återhållsamt sagt. Alltså. Men om vi säger så här, att muskelförtvining eller atrofiering då i bröstryggen är ju liksom ingenting som brukar komma i 14-årsåldern. Och lustigt nog tycks de här två delarna då, så att säga, testosteronunderskottet och, så att säga, rörligheten i bröstryggen, de tycks gå liksom lite hand i hand då, och flyttar sig axlar och såna här grejer. Då kan man vara helt säker på det, eftersom ögonen alltid sitter i vågplanet, så kan man vara helt säker på att det kommer bäckenbenet att röra på sig också, och sen, ja, och så vidare och så vidare. Så det blir liksom följdverkningar hela tiden där över kroppen, så där. För de som har lagt massa tid på det där och funderar på sådana saker, så är det så. Ja, vi har ju en massa olika fina insatser för landet då, av då, som säger, diskret, ja, nationell, vad var det, jag kommer inte ihåg vad jag säger. Ja, det var P.O. Nilsson och sådär, som skrev det i då, att familjen Wallenberg, faktiskt, det var ju liksom, det var bra för Sverige här. Ja, och i alla fall så har man ju då i Vitryssland hållit på med energi. Frågan alltså, eller kraftförsörjningen då, såklart. Och man hotade ju med att stänga ner hela Kiev, och det var ju den här statskuppen som skulle vara, och det, ja, det var ju lite trist historia helt enkelt. Och nu visar det sig då att Siemens i Finspång, där det ska vara då, med ett N, har någon näsvis kommentar skrivit där alltså. Ja, och det här Siemens i Finspång, det var tidigare ABB alltså. Och ja, de gjorde då affärer med Lukashenko. Och det var väl kanske som det var. Men det här gick ju nog naturligtvis genom exportkreditnämnden, som skulle se till att inte ABB behövde ligga ute med stålarna så länge. Utan det, den rollen tog då naturligtvis exportkreditnämnden gladeligen på sig. Och nu har det kommit fram då att de har gjort det mitt under den här tiden då man anklagar Lukashenko för valfusk. Och att vara en diktator, och en ondsint diktator dessutom. Och så vidare. Men det är ju som det är kuriosa nästan, men det är roligt i alla fall. Och när det gäller covidiotin då, det är ju liksom samma lilla gäng här hela tiden, Astra. Nu då kan vi väl säga så här, och covidiotin då, vad har man försökt skapa för opinion i vilket sammanhang? Det är en läkare som uppmanar personalen att skita i restriktionerna, och det var ju väldigt dåligt och dumt, tyckte många då. Och sjukdomen är i princip ofarlig, och vi är alla lurade, säger den här läkaren. Och ja, det må ju vara dumt att säga så, eller det må ju vara klokt att säga så, vilket det nu är, men för att det här, så att säga, ska kunna redas ut ordentligt, och vi får en, så att säga, gemensam ståndpunkt för hur det här förhållandet ser ut, så kan det ju vara bra att göra en rättslig prövning på juridisk grund alltså, och se så här, det här argumentet är verkligt och har bäring på verkligheten, och så plockar man ner allting, och så får man då redovisa fakta och bevis. För det duger inte att säga så här, att det stod i Expressen, stod i Aftonbladet, eller alla svenska medier skrev lika, så Joe Biden blev president. Det där duger inte alltså. Utan det här är precis samma pryl då, att vid första rättsliga prövningen då ska det bevisas. Därför det gäller att få till grunderna för en rättslig prövning. Det är ju det som sker i USA nu. Om det ligger då som nu fast bevis eller teknisk bevisning på att det har förelegat valfuska, då är det ju som det är. Då kan ju inte liksom domstolen säga nej. Inga domstolar kan säga nej. Men därför de inte har tittat på bevisningen heller. De har ju dragit på det i det längsta. Och det här måste komma underifrån. I leden, alltså de breda leden, måste ju tycka att det här är ju fan larvigt. Och det här är naturligtvis larvigt. Det finns ju ingen anledning att ens diskutera det. Och vadå, är det dumt att säga sådär? Och varför är det dumt då? Ja, det kan ju inte vara dumt därför Tegnell, han vet ju inte vad han säger olika saker varje dag. Så det kan man inte ta som en intäkt för varken det eller andra, det är helt omöjligt. Ja, och Stefan Löfven, alltså där, alltså inte kan, alltså kanske inte den man, ja, det vet fan alltså. Och så kan man ju hålla på sådär, men för att göra det här en gång för alla ordentligt, ja men då måste man ha en rättslig grund, som alltså det här är så här.
rakt av. Och det är ju lite grann samma sak som med de här olika sagorna om olika folkmord och de här, alltså vad är ett folk alltså? En befolkning, det är någonting som befolkar en yta. Ett folk, ja det är någonting annat alltså. Och det är någonting som är jävligt godtyckligt. Och att göra indelningar på det viset och sen försöka göra rättsliga, eller så att säga, utverka rättsliga grunder för rättsliga påföljder. Nej, det där går inte så bra. Det blir liksom fel, det haltar ordentligt. Det går inte att göra så. Det blir tokigt. Och det måste vara så att säga omständigheter i sak. Det kan inte vara någonting jag tycker. Men alla tycker olika liksom. Men det måste vara på något sätt. Sen kan alla tycka vad de vill sen då. Men det går liksom, det är någonting logiskt oomkullrunkligt helt enkelt. Men det här är viktigt. Och speciellt för oss svenskar att ta till oss och tänka på. Attendo ljög om vården under pandemin. Det kan man ju säga. Ett vinstmaximerande företag. Det tror väl fan det. Och ja, återigen, det gäller ju att kunna utkräva ansvar i de här sammanhangen. Men så finns det ingen möjlighet att utkräva ansvar, då kommer det bli cirkus av alltihop med tiden och där är vi nu. Vi kan inte ha privatiserade, alltså säga, infrastrukturella funktioner som är liksom centrala för samhället. Det går ju inte. Alltså det kan inte vara enskilda vinstmaximeringsintressen som sitter och skär emellan på det här. Det, alltså, nej, det går inte. Faktiskt, det är också, det är helt säkert, enskild nytta är inte allmän nytta. Det kan vara det, beroende på upplevelsen av det. Så kan man också säga, för att krångla till det lite. Men om man nu tycker att jag behöver faktiskt inte mer än någon annan, till exempel. Då är det ju som det är. Ingen karantän med vaccinpass, tycker man på Ekot, och ja, det river ju, det tycker EU, alltså EU-parlamentet. Och man kan väl säga så här, kronvirusets intellektuella förruttnelse river EU inifrån, och så är det ju faktiskt. Här är ju någonting som, alltså det finns ju grundlagsskyddade rättigheter i de här sammanhangen som faktiskt inte medger att man håller på att tramsa med sånt där. Men vi ska strax se prov på att i Sverige behöver nog faktiskt bli lite dummare ändå då. Och ja, i Finland så när man ska stänga ner det här mitt under allt det här så ser det ut att gå in i en regeringskris på grund av förhandlingarna om budgetramarna. Och det är naturligtvis mycket speciellt att det kommer nu. Och Sverige har ju skroderat med att Finland tänker köpa JAS. Vi får väl se hur det blir med det, helt enkelt. Och ja, jag har svårt att tro att ja, den finska regeringen sitter kvar särskilt mycket längre till. SEB växlar upp inom private banking, och det kan man ju säga är lite speciellt i det här läget. Det betyder antingen att det går väldigt bra för den djupa staten och familjen Wallenberg, eller också betyder det att ja, de tackar för sig mer eller mindre i det här. Det är ju rätt så dumt kanske att göra sådär, om man tror att det här systemet ändå rasar. Men, och det inser ju de garanterat att det gör, va? Så det, och det kommer de aldrig undan. Jaha, det är naturligtvis svårt det här med när opinionsbildningen är otydlig. Men man måste förstå nu att det är inte så lätt med alla människor på det viset. Det går inte att få alla att förstå på en gång. Varje enskild individ är unik. Det är därför det heter individ. Ja, den är odelbar alltså. Och det här beror på att människan bara kan uppleva sina egna känslor som individ, och ingen annan kan uppleva någon annans känslor. Och därför finns det alltid olika utgångspunkter och ingångsvärden för vilken metod som är bäst lämpad att kommunicera med en individ på.
Det är bara så. Det går inte att göra någonting åt. En del grejer kan naturligtvis vara generellt bättre, men det finns ingen generell metod som funkar på alla. Så är det. Och det måste man också tänka lite på. Det är grönt ljus för Starlink-satelliter i låg omloppsbana. Påven blir ju naturligtvis väldigt arg på det här. Han tycker inte om det där av någon anledning. Och ja, det är möjligt att de här så att säga har en förmåga att störa ut andra satelliter eller störa andra satelliter. Och det kan ju möjligtvis även vara syftet med dem. Och det är ju det ena eller andra naturligtvis. Och det handlar ju mycket om vad Elon Musk tycker och tänker om saker, och det handlar ju lite grann om, alltså som indikator, alltså vad Elon Musk tycker och tänker om det ena eller andra, och det handlar om vad till exempel, ja, vad ska vi ta, Jeff Bezos eller? Ja, kanske. På tal om Washington Post och så. Det kan man ju säga, och Amazon då naturligtvis. Al Gore om klimatet, mer optimistisk än någonsin, och det tror väl fan då. Han satte igång det där jävla spektaklet, och det är ju på så att säga upploppet nu för att bli avslöjat som en riktig jävla bluff då. Och då blir ju naturligtvis Al Gore med viss naturlighet jävligt optimistisk och säger att vi är klara oss. Vi har klara oss. Våra insatser som vi gjorde under de här åren som jag började gaffla om det här, det räddade jorden liksom. Jo då, men så kan det ju kanske vara i någon mån. Och får han hålla på någon vecka med det där, så är det så, och det är ett etablerat faktum i människors huvuden, och det kan man ju tycka är lite trist, men ja, hur har vi klarat det alltså? Ja, det kommer en massa såna här dumheter nu, som sagt. Det är, ja, det är många som tycker mycket, och ja, uppmaning till studenter i SVT, ange festande kamrater. Det kan man ju säga så här, det är ju en rätt given folkbildningsgrej. Det blir ju väldigt trevligt alltså. Det är bra, vi anger varandra. Och ja, det är väl för att styrka då att människor måste faktiskt tänka till nu här. Om inte det är angiverisamhället, vad är det som är angiverisamhället då? Det är liksom bara som det. Ja, journalisterna gick på Per Bolunds klimatbluff, Expressen. Det kan man ju säga så här. Ja, det har kanske ljugits om mer till exempel, kan man ju börja med att säga. Och ja, man kan ju säga att det har ju aldrig någonsin förekommit några möten i tysthet då mellan politiker och opinionsbildare på Rosenbad till exempel, på amerikanska ambassaden eller någon annanstans. Det har aldrig någonsin varit ett enda sånt möte med typ Anders Lindberg, Malena Ernman, Henrik Schyffert och de här liksom. Inte en enda gång faktiskt. Och han, ja vad heter han nu, Kjell, eller Mattsson där på Expressen, Thomas Mattsson. Det har aldrig varit något sånt någonsin. Då är det så, naturligtvis. Och ja, och var det inte så, så måste de här dumma politikerna ha lurat alla journalisterna hela tiden. Okej, alltså. Och de här journalisterna brukar bli spindoktorer hos politikerna sen. Ja, men de känner inte bara. Nej, men då så. Eller de här spindoktorerna blir journalister eller mediamänniskor. Sådär, och pysslar med opinionsbildning. Men ingen känner varandra. Titta på den här serien Borgen danska för de som inte har liksom förstått det där riktigt. Det finns faktiskt öppet så. Det är bara att konstatera att de har ju fått en idé någonstans ifrån helt enkelt. Och det kan väl vara vackert så kanske. Ja, när Expo kallar extremhöger eller stadfäster begreppet extremhöger, höger, så reagerar de här som känner sig kränkta då med att mynta begreppet extremvänster. Och då är ju det uppdraget utfört naturligtvis. Då har man skapat en riktigt fin polariseringskuliss. Och det här köper ju då de här som är kallade för de extrema höger. De går ju på det här 9 gånger av 10 eller 10 gånger av 10. De tänker inte tillräckligt mycket på vad det är de gör egentligen. Utan det handlar om att montera ner begreppet nu istället. Inte sätta ett ett motsatt begrepp. Alltså nej. Det är precis det som det här metodvalet syftar till. Och det måste man också kunna fatta i det här läget. Det är ta med fan rätt så lite att fatta egentligen. Ja, vad tror vi om att det blev... Det, ja,
manifestationer i Turkiet för att sparka ut USA. Det var väl mer eller mindre givet att det skulle komma faktiskt. Och den här historien med de här folkmorden, och det får vi nog se som ett anslag då i de här sammanhangen för vad som ska komma i det vidare. För det är ju någonstans så att det här måste ju redas ut. Och det är väl rätt bra då med rättsliga förfaranden, med så att säga riktiga domare och riktiga instanser överhuvudtaget alltså. I det här, det är kanske viktigt att de här delarna av samhället inte är så korrumperade. Det skulle det kunna vara så. Och då får man se till att det är så också, innan man ens kan ta tag i de här frågorna. Annars är det ingen mening. Då blir det bara värre. Ja, och amerikanerna har som sagt kommit en bra bit. Man har kommit fram då till att det finns en skuggregering, en korporativ, militariserad, förankrad global byråkrati som är fullt operativ och driver landet. Och den här kraftfulla internationella entiteten, låt oss kalla den djupa The Global Deep State, är lika verkligt som den korporerande, militariserade, industrialiserade American Deep State. Och den utgör ett lika stort hot mot våra rättigheter som individer enligt USAs konstitution, om inte större. Och ja, de har väl kommit liksom dithän att nu börjar de förstå det här. Och naturligtvis, om det är så att Huawei vid kontroll av ett lands telekominfrastruktur, enligt till exempel Mike Pompeo då, säger att det kontrollerar precis allting då. Då kan man väl någonstans tänka sig så här, att om det är något annat företag, som till exempel Ericsson, som gör detsamma då, så råder faktiskt samma förhållande. Och frågan är om det är så särskilt tillrådligt för länder att lägga sitt centrala nervsystem i händerna på alltså enskilda vinstmaximeringsintressen, som dessutom kommer från någon annanstans okänt var. Alltså, de är globala dessutom, de har ingen lojalitet någonstans. Det finns alltså ingen du kan förhandla med på politiska vägnar till exempel. Det går inte. Utan det här är något annat. Det är någonting som bara finns och är. Och det här är någonting som amerikanerna har fattat rätt mycket mer av de senaste veckorna faktiskt. Och ja, det är väl faktiskt så att den här, ja, det är Fortinice då säger man, men det är, eller SIGINT. Den består av medlemmar från hela världen, och det är USA, Storbritannien, Australien, Kanada, Nya Zeeland, Danmark, Frankrike, Nederländerna, Norge, Tyskland, Belgien, Italien, Sverige, Spanien, Israel, Singapore, Sydkorea, Japan, Indien och alla brittiska utomeuropeiska territorier. Man kan väl säga så här att Ericsson-närvaron i de här länderna över tid, den är vad den är, helt enkelt. Och sen behöver man inte lägga mer energi på den saken. Det är bara så. Och det moderna kriget består av till 80% informationshantering. Och där är det ju vad det är. Och Ryssland sitter ihop en lista på ovänliga länder. En svart lista. Och det är väl lite sådär speciellt, får vi nog säga. Och eftersom Carl Bildt inte haft några kontakter med Navalny. Och det är ju själva Navalny-figuren, det är ju en sån. Den ligger till grund för alla de här sanktionerna. Så det var att man förgiftade honom med Novichok, och man kunde analysera det här med Novichoken dessutom. Och ja, för svensk vidkommande så var ju inte, har inte Carl Bildt, han hade träffat Navalny ens på någon gång. Han vet inte vem det är riktigt på det viset. Och ja, och så vidare sådär. Men av någon anledning då, så visade det sig då att när de gör den här listan då med de här länderna, så ja, det är ju speciellt alltså. Och de här länderna, de har ju då också det gemensamt att de har ju en telekominfrastruktur. Sådär då. Men Sverige som var med och analyserade de här Novichok-historierna, Sverige är inte med alltså ändå. Men däremot så kan man säga att alla de här länderna på den här listan har en som
ett väl utvecklat samarbete med Ericsson och Investor och för all del ABB också. Man får nästan intrycket av att de här länderna får en uppmaning att nu bryter ni med den som kontrollerar er kraftförsörjning och er telekominfrastruktur. Annars bryter vi med er istället. Det börjar gå dithän, men Sverige är alltså inte med på listan ens. Och ja, det kan man ju tycka är lite märkligt kanske. Det är Joe Biden, han är en hjälte, det måste man ju faktiskt säga. Där när han på tisdagen antog Seattles kommunfullmäktige en resolution som lagts fram av borgmästarens administration där uppmanade Biden att upphäva patentbegränsningarna. Ja, det innebär ju att de här globala företagen då som vi pratar om här i den här djupa staten, de blir ju inte skitlyckliga då kan vi säga. De tycker inte det är något bra alls alltså. Utan de är ju rätt så gravt beroende av den här immaterialrätten till stöd för att kunna ta licensavgifter och så vidare. För det är ju det de gör, alltså, de sitter ju skär emellan hela tiden. Problemet är ju nu när det gäller en sån här grej som en, det här gäller ju folkhälsan och då kan man ju säga så här, nu ska folkhälsan ställas mot företagsvinstintressen. Och det blir ju rätt så tydligt, alltså det blir en ganska så skarp kontrast som människor har att ta ställning till. Och det är ju faktiskt ett pedagogiskt skickligt grepp att göra på det viset. Och dessutom så kan ju ingen faktiskt beklaga sig över Donald Trumps förehavande. Det här är ju uppmaningen, det är ju Biden som gör de här grejerna. Alltså den administrativa företrädaren här nu. Så. Och det kan man ju tycka är lite praktiskt faktiskt. Och ja, vad ska man säga? Det här är ju en fråga då som väcks nu. Och det är klart att sen kommer ju folk tycka, men vad fan då liksom? Nu är det strömavbrott igen här, vad fan? Och vi betalar så in i helvete mycket mer nu än vad vi gjorde. Hur kommer det här så? Det blir dyrare att producera när det gäller. Vad är frågan om liksom? Vad kommer det sig? Och det här är frågor som är jättebra att väcka. Och det väcks sådana frågor nu. Just av det skälet. Och folk börjar förstå. Folk inser vad det här är för någonting. Det är jättebra. Och jaha, det är ju dags att börja med olika kryptovarianter här. För att se till att när det här smäller så måste det finnas något att skylla på. Och ja, det är klart att kryptovalutor är ju i sig jättemycket värda. Eller inte alls någonting värda. Det är ju det ena eller det andra. Som sagt, man får bedöma vad som är värt något i det fallet. Det är precis som i guld och silver. Om ja, ingen tycker det är värt någonting så tycker ju ingen att det är värt någonting. Samma som tulpanlökar. Det är så. Det är jättemånga länder alltså som tycker att det är jättetråkigt med Ryssland enligt svenska medier. Men det är inte alldeles säkert att det är så i verkligheten riktigt överallt. Och någonstans måste ju Sverige ändå försöka spela det spel som har varit. Annars kommer ju alla undra vad händer här nu då liksom. Och ja, att Sverige inte hamnar på de här listorna över länder som är inte att föredra, det är ju som det är naturligtvis. Och det beror på att Sverige faktiskt sitter i en position som är väldigt konstigt. Ryssland utvisar till exempel diplomater från Estland, Lettland och Litauen och Slovakien. Ja, de har ju faktiskt några gemensamma nämnare. De där, det måste man ju säga. Och ja, men då är ju frågan så här. Varför är inte Sverige med? Alltså, är det just det här det handlar om? Alltså att svenska baltiska lydstaterna till exempel med sina banker och juridiska system, ja, och för all del telekominfrastrukturen och kraftförsörjning då, men ja, ändå då, måste göra sig fria från Investor enligt ryskt förmenande. Ja, men det skulle man ju kunna tänka sig. Det skulle man ju kunna tänka sig utan allt för livlig fantasi. Faktiskt. Och där har vi det liksom. Det är så. Det går inte att göra sig av med den här globala företeelser som amerikanerna har börjat upptäcka existerar.
utan samverkan. Det går inte. Och den här entiteten, den har hållit på länge och den ger sig inte självmant. Det gör det inte. Den måste skruvas ner i bitar. Och lite avslutningsvis så sätter vi igång med Örnsköldsvik igen då. Och nu har då Örnsköldsvik kommun ansökt om att få vistelseförbud under valborgshelgen. En fantastisk begäran. Kom till Folkhälsomyndigheten på tisdagen och behandlas nu. Ja, det är ju lite speciellt, alltså vistelseförbud. Alltså det är förmodligen då gäller individer alltså som inte ska få vistas. Och hur ska man då vetas vad det gäller typ för typ av vistelse? Får man passera eller får man inte stå still eller får man åka bil eller får man, hur egentligen ser det ut? Och ja, det blir ju en rad olika frågor så där och kring det här direkt, alltså bara man säger vistelseförbud, och hur definieras begreppet vistelse då? Vad är det för grund på det då? Ja, och då så kommer man ju då, så måste ju ringa till då den här myndigheten och klara ut det här såklart. Men då kommer det ju då skrivet också så här: myndighetens presstjänst kan inte säga om begäran gäller en eller flera platser i kommunen. Och där har vi det. Det här borde väcka folk, även eller människor, även om de kommer från Örnsköldsvik alltså. Eller menar det att man inte får finnas överhuvudtaget då, eller? Det måste åtminstone finnas några avgränsningar. Det kan väl inte gälla allmänt? Jag utsätter här med kommunen för vistelseförbud. Ja, det är ett påbud, ja. Ja, det är ju som det är. Och till och med folk som bor i Örnsköldsvik borde förstå nu att det är visserligen april alltså, men sådär. Det är jättebra faktiskt. Det är så att man håller på och bildar karteller. Merrill Lynch, Credit Agricole och Credit Suisse har gjort lite kartell och 28 miljoner euro i böter för att ha handlat med dollarobligationer, alltså världshandelsvalutan. 28 miljoner euro. Ja, det var ju inte det, kanske det största beloppet man har hört talas om. Det var nästan som Lamberts där, va? I sammanhanget. Är det verkligen helt säkert att SEC, Security Exchange Committee, är helt, tycker att det verkar skitbra? Man skulle kunna säga sig så här att ja, är det en överstatlig instans alltså som har dömt ut det här? Då kan man ju säga så här, då har den överstatliga instansen någonting att förvänta sig, och det kommer från Security Exchange Committee alltså, eller Commission. Det är så bara. Och det tror jag faktiskt är någonting man vet om. Deutsche Bank deltog men slapp böter eftersom banken anmälde kartellen. Jaha. Så bra. Det var ju praktiskt. Ja, sådär. Och för att göra det här lite ännu mer tydligt då så, ja, den armenisk organisation som i Haag som förväntar sig att stämningstalan mot Turkiet kommer återupptas i amerikanska domstolar, och det kan man ju säga, det är bra. Det är ju bra faktiskt. Så att man klarlägger vad som egentligen är till rätt, eller så att säga friserad historia för att gynna enskilda intressen i förhållande till vad som har hänt i verkligheten. För det blir farligt om man tassar i de där vattnen alltså, på den tunna isen. Det blir jättedåligt. Och jag tror vi inte behöver ta fler exempel i den meningen när det gäller det här. Det är så. Och med det, kära vänner, så tror jag vi kan ta det lite lugnt idag. Och hoppas på att det går under ordnade former. För det accelererar, som ni själva kan se. Tack för att ni gör det ni gör och finns med på den här kanalen. Att ni bidrar med gåvor på Swish och Patreon och så vidare. Att ni fördjupar det på karlnorberg.se och att ni följer med på Telegram. Och
Och ja, det är inget jättemer dramatiskt. Nu är det ju rätt så mycket dramatiska grejer hela tiden. Så det får vara något exceptionellt dramatiskt som ska bli torsdagsmys. Men annars så syns vi på fredag. Med det önskar jag er en trevlig onsdag kväll.